var, vill ha en AWP i alla fall. Här. Ja. Köp mig en vad fan heter den där? Tack du, nästa med tanken. Jag gjorde nog det. Vad tog AWP en vägen? Jag testade den på. Men Patrik kvar så. Jag har den inte i alla fall. Vad fan, tog någon tog någon Kalens AWP? Sebbe gjorde den jävla fittan. Han hade ju as mycket pengar. Du har ju en AWP på dig, dumhuvud. Det har jag ju inte. Jaha, nej men den syns inte för mig. Alltså, allvarligt talat, jag spelar in, jag kan visa att den inte syns för mig. Ja, vi tror det, det händer hela tiden nu va? Ja, hela tiden händer det. Det är klart. Ja, men jag har bara en pistol och en kniv och tre granater. Jag har inte en AWP, det kan jag lova dig. Nej, det är klart. Du har ingen AWP. Jag ska lägga upp en video precis just nu, jag skiter om vi förlorar.